얘들아 뒤 쳐.
känner det här. Jag bara, alltså vad ska jag göra? Bara, det måste jag ha. Jag trodde det var fel, men jag bara, det kan inte stämma. Ja, det var jättefint. Det var ju många som gick. Alltså jag hade tre kompisar. Mamma, mamma. Hästen på hästens badplats. Han är bra. Hon är bra. Hon är bra.